Hej allesammans och välkommen till en ny serie där jag ska rensa ut mitt smink igen. Bakom mig så ser ni mina sminkskåp och om ni har följt mig ett tag så vet ni att jag har enorma mängder smink. Och i skåpen bakom mig nu så har ni färdigrensade skåp och jag har valt att rensa ut mer, och då menar jag mycket mer än hälften utav min sminkkollektion. Mycket är, används inte längre, gammalt, använt, bleh. Och jag bara känner att det har varit så överväldigande. Okej, det här är mina ansiktspaletter. Och om jag ska vara helt ärlig så använder inte jag jättemycket de här lådorna. Det här är helt vansinnigt. Så jag hoppas istället för den här stora kryllådan att jag ska få plats med mina ansiktspaletter i den här och kunna stänga locket. Jag tror inte att det är helt realistiskt, men jag tror ändå att jag ska försöka. Älskar Hyper Real Glow-paletterna ifrån MAC. Men jag har så mycket highlighters, jag vet inte, alltså jag älskar dem, det är så bra. Jag lägger den i kanske ögon. Julkollektionen från förra året, den här är inte ens använd, ser ni? Jag har inte ens tagit bort plasten. Nej. Då kan jag ju ge bort den. Den får någon annan äga. Jag har en Hourglass Strobing Palette, så det här är alltså inte finishing powderna utan highlighters. Den ska absolut få vara kvar. De här är också fantastiska alltså. Det här är rouge-paletterna ifrån Make the Make och deras bronzer, den ljusare. Den mörkare har jag redan rensat ut. Och de här vill jag helst också ha kvar. Men jag kan ju inte tycka så här om allting, för att jag vet ju att jag inte använder allt det här. Det här är en av de finaste grejerna By Terry någonsin har släppt. Jag har fått hundratals av er, känns det som, att köpa den här. Men den görs inte längre. Och jag använder den inte. Så med jättestor smärta så tar jag bort den. De här allihopa. Jag har gjort en video till det här. Vad fan var det här släppet ifrån Pixie? Det här är det värsta Pixie-släppet de någonsin har gjort. Jag förstår inte. Så de här får gå allihopa utan någon större sorg. Kajas första facepaletter har jag inget intresse av. Den här är värdelös. De här sommarpaletterna. Fantastiska. Alltså, jag hoppas att de här blir permanenta. Jag tror att de fortfarande går att köpa, inte helt säker. Men de här är jättebra. Den här, nej. Plus att... Så, nej, det här var inte en av Kajas bästa släpp. Men det här är också det, typ det första de släppte. Så jag är liksom inte chockad. Jag rensar faktiskt ut den, men jag behåller definitivt båda sommarpaletterna. När jag lägger dem på det här ifall jag, för jag måste nog gå igenom det här i omgångar skulle jag tro. Här har jag en till Hourglass, det är från förra årets sommar- eller julkollektion. Jag har jättemånga Hourglass. Och det är inte så konstigt, det är mina absolut favoritpaletter och mina antagligen mina mest använda paletter. Och det här är då, den här har jag testat på kanalen väldigt nyligen också. Det här är julkollektionen för i år, den ska jag givetvis ha kvar, jättefin. Men jag tror att jag, alltså jag ska försöka behålla alla de här för att jag använder fortfarande de här varje vecka. Och det säger lite tycker jag om hur mycket jag tycker om dem. Den här från Natasha Denona tycker jag faktiskt inte om så mycket. Så den här tror jag faktiskt att jag ger bort. Eller slänger mig ner. För att jag älskar Natasha Denona, men jag tyckte inte att de gjorde tan så himla bra. Plus att färgerna är lite off. De är både kalla och röda på samma gång. Och det bara är inte min grej. Så jag tror faktiskt att jag slänger den. Samma sak här, finns det en Ofra-palett som jag älskar. Eller samma här, men jag älskar den här. Men den här är så gammal. Det här är deras highlighterpalett i... Det är Blissful, Pillow Talk och Rodeo Drive. Och jag har alla de tre i full storlek. Just nu i alla fall. I inspelande stund. Sen har jag Medium Tan. Och Light. Ifrån Pure. Så här ser de ut. Och jag använder bara Light. Så Medium sticker. Den får gå. Jag har två stycken såna här. Och varför får den gå? Jo, för att jag använder den helt enkelt inte. Jag använder den ljusa otroligt mycket. Det är en av mina mest använda paletter just nu. De här är jättefina, båda två. Kan jag ha dem kvar så behåller jag båda. Jag får se. Den här använder jag aldrig från Tarte. Det här är en Tarte Pro Glow To Go. Jättefin på alla sätt och vis, men jag använder inte den här. Jag behöver absolut inte ha kvar alla de här ifrån Makeup Mecca. Det här är Back to Basic Rouge palett. Låt mig se här. Glow Like Me, den här älskade jag när den kom. Haute Couture. Du vet, jag tror inte att någon utav det här... Ja, men så är det en till rouge palett. Du vet, jag tror inte att de här säljs längre. Vet ni vad jag gör? Jag tycker equal är lika mycket om de här. Jag tror att jag lägger dem åt sidan.
eller lägger dem i lådan om de får plats. Och sen kollar jag, nej vet ni vad, jag pausar nu och kollar om de finns att köpa. De fanns faktiskt att köpa allihopa. Så jag får väl helt enkelt ta beslutet alldeles strax och se hur många som får plats. Den här är jättefin från Kimchi Beauty, men jag kommer inte använda den här. Jag är ledsen. Åh, min favorit highlighter är från Gloss Gods. Den här finns absolut att köpa. Om ni ändå ska gå in och köpa min egen palett hos dem så kan ni köpa den här också. Älskar också den här ifrån... fan också, det här går så dåligt. Ifrån Benefit, gud ni behöver inte se mig. Jag ser ut som ett litet monster. Den här är superfin, men... åh, jag kan inte behålla så här mycket. Den här finns inte att köpa längre från Huda Beauty, så den gör vi oss av med. Den här behöver jag inte heller ha kvar från Nip & Fab. Det är en bronzerpalett. Superfin, jag har använt den massor. Men jag använder den inte längre. Det här är en av de bästa grejerna som Ido någonsin har släppt. Och den här har de tagit bort. Jag blir så arg när de gör så här. Bra märken som inte vet vad de ska behålla för någonting. Jättesynd, men jag behöver inte behålla den eftersom den inte finns att köpa. Då är... alltså jag kan behålla smink som jag verkligen älskar. Trots att de inte finns att köpa. Men oddsen är ju att jag hellre använder någonting när jag filmar och så. Som faktiskt finns att köpa. Förstår ni? Den här rensar jag också utifrån Pixi. Jag vet inte, alltså jag gillar inte de här paletterna. Den här är så stor. Och jag använder typ två olika färger i den. Känns lite onödigt. Älskar Beauty Act. De här är svinbra. Det här är sommarkollektionen. Svinfin. Men den säljs inte mer, så den får åka. Däremot så är det då contour kitet. Jag har den som heter Light. Light Medium heter Iconic Contour Kit. Sedan har vi Highlighter paletten. Som är superfin, även den i, den heter bara Iconic Glow Kit. Och sedan är det Iconic Blush Kit. Jättefin, jag hoppas att de gör en sån här fast med bara varma. De ska absolut inte gå någonstans. Den här görs inte längre. Det var en julkollektion från Laura Mercier. Bye! Born to Glow från NYX, jättefin men jag använder aldrig. De här tyckte jag jättemycket om ifrån Pixi, men ingen annan gjorde det. Alla bara, men Margareta, den är ju så dålig, och jag bara, vad säger ni? Så de här kommer jag absolut ha kvar, om de får plats, för att de är jättefina. Den här från NARS kommer jag aldrig använda igen. Alltså den var ingen höjdare. Jo, den var fin, men den är lite för liksom, it's a little bit too whitewashed out for me. Nu ska vi se, kontorkittet ifrån MAC är... fenomenalt bra. Det här kommer aldrig få plats i den där lådan. Och sen har jag Blaze, Carly Kissed och Carly Contour ifrån Smashbox. Jag älskar ju dem. Det här kommer aldrig gå. Det jag ska visa er först i alla fall. De här är utrensade. Jag ställer dem i den här så jag blir av med dem. Utrensade. Pixi-paletterna, vilket jävla skämt. Och ännu mer utrensade. Det blev mycket utrensat i den alltså. Men det är alldeles för mycket kvar här. Jag ska börja plocka undan sånt som är non-negotiable. Beauty Act-kitten är en sån grej. Absolut ingen utrensning. Den nya Hourglass, absolut ingen utrensning heller. Ärligt talat så är inte de gamla Hourglass utrensningsbara heller. Om jag ska vara helt jävla ärlig. Och det står jag för. De här highlighter-kitten kan rent krasst få vara bland highlighters. Men... jag ska försöka få plats med de här i också. Fan också, det här går dåligt. Det här går riktigt jävla dåligt hörni. Fan. Kaja, inga konstigheter. De här måste också få vara kvar. För Kaja-videor framförallt. Ni ser ju här nu vad som får plats. Kaja-videor framförallt. Men jag älskar dem här, jag tycker de är jättebra. Jag gillar verkligen den här ifrån Benefit. Highlighterpaletten ifrån Gloss Gods är inte heller en snack om saken. Den här är fucking fenomenal. 100% bra. Oh, behöver jag ha alla de här kvar då? Bronsen behåller jag från Make the Make. Fan, jag vill ha dem kvar allihopa. Åh, jag är en jävla hoarder. Jag är så duktig men ändå så jävla dålig. MAC är också non-negotiable. Pure är också non-negotiable. Det går inte att diskutera. Den måste vara kvar. Pixi. Ah, de får väl åka då. Åka på party.
Synd, de här är jättefina, men jag har i alla fall använt dem jättemycket. Men jag vill inte ha så här mycket grejer, kommer inte, då blir jag överväldigad ändå liksom. Så Pixi-paletterna får faktiskt ryka. Och då får Smashbox plats här. Och Makeup Mecca här. Och en utav Urban Decay. Jag har sparat typ allt från Urban Decay. Hela denna, i alla kategorier, för att jag älskar Urban Decay så mycket. I don't wanna choose. I wanna keep. Jag vill behålla, så jag gör det. De fick tekniskt sett plats. Jag kommer inte kunna ha ett lock på. Men det här är mycket bättre. Det här känns mycket stabilt. Då kan jag bara, jag ska bara rensa om den här. Så att den, nu när jag ändå inte kan ha något lock på, så kan vi göra om den här. Det här blir väl ändå jättefint, eller? Jag känner mig ändå stolt över det här. Det här känns bra, som sagt. Det känns jättetråkigt att rensa ut saker som jag faktiskt använder väldigt mycket. Och det här är saker som jag allihopa använder. Alltså verkligen, det finns ingenting i den här. Det skulle möjligtvis vara det här då. Som jag inte använder lika mycket. Det skulle vara den här som jag inte använder lika mycket då. Jag tar bort den då. Eller Kali Kist. Fuck it. Det är Kali Contour som är min absoluta favorit. Ska jag vara hård så ska jag vara hård, hörni. Det är bara så. That's what he said. I love it. Det här blir asbra. Jag känner mig stolt. Really proud of my accomplishments. Den här ska jag ge bort till någon som jag tycker om. För den här är verkligen jättefint. Det blev väl aldrig att jag använder den bara. Den har till och med plasten kvar på. Så är det. Okej, välkommen till en av de svåraste sakerna att iklattra. För jag älskar highlighter. Men det här är liksom inte roligt längre. Vad fan är det här ens? Jag ska rensa ordentligt. Låt oss börja. Jag tror bara att jag gör högar här. Minst hälften ska bort. Antagligen mycket mer. Den här från Catrice är jättefin. Alltså jättefin. Väldigt mjuk. Det är ingenting jag tenderar att använda. Så den ger jag bort. Den här highlighten ifrån Smashbox är också verkligen superfin. Men den är liksom lite för mörk för mig. Jag kan inte swatcha alla. Men den här är liksom lite för mörk för mig. Och sidan med en kräm. Den är alltså hella för mörk för mig. Jag kan liksom inte använda den här tillräckligt. Och det är synd för att den är jättefin verkligen. Även om ni kanske inte ser så jättemycket. Så är den jättefin, men jag kan inte använda den. Den är liksom för mörk. De här är jättefina ifrån H&M Beauty. Men jag använder alla de här. Jag gör inte det, det är bara så. Ja. De är verkligen, alltså de här är en av de mest. Oj, nej. Okej, okay, I'm just not gonna do that. Jag tar det här som har ramlat här. Det här är en helt otrolig highlighter. Alltså kolla bara. Den här som är här. Men alltså jag. Nej. Och nej. Mayhemet har redan börjat. Kaos. Jag kommer inte använda dem. Fuck it. Den här fick jag, om inte jag missminner mig, ifrån Johanna Jonsson när vi gjorde en byt-collab typ. Och alltså när vi bytte liksom, vi skickade paket till varandra. Superfin, den ska jag behålla. Superfin också, den här är ganska ny ifrån Physicians Formula. Alltså, jag kan inte swatcha allting, den här är jättefin. Och den här är ganska unik för den har som en, jag vet inte, en translucent base typ. Den har inte så, ja jag gillar den i alla fall jättemycket. Jag tror att jag sparar den än så länge. Använder typ inte. Det är den enda så jag kan säga. Revolution jättefin, Beauty Bay jättefina, men jag använder inte de här. Jag gör liksom inte det, och jag vet inte, jag kan inte svara på varför. För typ som de här är också jätte liksom fina och jättepigmenterade. Billiga är de här, kostar typ 50 spänn. Och för det så är de oslagbara, men jag använder dem ändå inte. Så, fan de här är fina alltså. Ska jag behålla en? Ska jag behålla den ljusare då? Vet ni vad? Jag tror faktiskt att jag behåller en av Beauty Bay. I alla fall så här i första rundan. För att jag tror som sagt att det här med highlighters kommer ta ganska mycket tid. Men Revolution, alltså, den är jättefin också. Men jag använder den aldrig.
Isadora samma sak. Och alla de här som jag visat hittills, alla är i samma färgton. Nu ser jag ju, det är bara en stor virrvarv av guldig champagne på hela mig liksom. Jelly Glow från Makeup Mecca är jättefin. Det är också Jelly Glow ifrån Elf. Jättefint, använder ingen. Det är liksom inte ett format som jag använder super ofta. Och då är de här jättefina. Alltså, wow, så fin. Kolla på den här. Jag blir tvek, du vet, när jag ser det här. Men alltså, nej. Margareta, du kommer inte använda dem. Jag har inte rört i stort sett någon i botten här. Sedan jag, vad heter det, gjorde min förra diklatter i somras. De här är jättefina ifrån Pixi. Jag kan ju behålla en i alla fall. Jag har haft de här väldigt länge. Egentligen är det kanske dags att slänga dem, men jag behåller bara en. Båda är lika fina. Jag behåller Subtle Sunrise. Och så rensar jag ut den andra, så har jag den i alla fall kvar. Den här vet inte jag om de gör från H&M längre. Men alltså wow. Om de gör den här, så wow. Det här är Delicate Pearl Illumination Luster Pearl. Den är verkligen wow. Men den här är skitgammal alltså. Och nu menar jag inte bara gammal, utan typ alltså när H&M Beauty släpptes. Så. Ja, åh. Den här från Sensai var också fin, men jag kommer inte använda en kräm på det här sättet. I'm sorry. Ja, jag börjar väl då. För det första kan jag säga att de här är från Milani. Använder inte jag. Den här är skitfin. Men det är ju samma sak här. Den här är lite för mörk. Den är lite för mörk för min complexion. Och då blir det inte att jag använder den. Och den här, jag gillar inte formatet när det är både kräm och puder i samma. Den här är dock lite mer rosa typ. Vilket jag älskar, men jag vet att det finns andra i den här tonen som jag hellre kommer vilja ha kvar. Så ja, alltså Milani är ett märke för mig som är lite, jag vet inte vad jag ska säga, lite svårt märke. För att de är liksom inte riktigt billiga, men de är inte riktigt heller dyra om ni förstår. De är bara ett konstigt mellanläge, så därför blir det liksom inte att jag kan inte ha med dem i superbilliga videor. Men jag kan inte heller ha med dem i high-end videor, för de passar inte in där. Så svårt, men jag, nej, you have to go. Indie Beauty highlighterna är vansinnigt fina, men de är så gamla. Det här är ju när Indie Beauty släpptes liksom. Och de är jättefina. Det är Maxine och Selina. Jag vet inte om det finns fler, jag kommer faktiskt inte ihåg. De här skulle jag kunna tänka mig att köpa igen, men de här är jättegamla. Det märks ju vilken som har varit min favorit, kan vi säga. Så jättefina, men sorry Tetsi Petsi Lindgren. Skulle dock 100% kunna tänka mig att köpa om de här, för de här är super nice. Här har vi en till ifrån Milani som jag ögade en stund. Det här är deras Afterglow i Strobe Light. Nu är det ingen idé att swatcha saker längre, för hela jag är glittrig. Men den här kanske jag sparar. Men gud, har jag lagt fel ju. Vilken idiot jag är. Nu la ju de här i sparahögen. De här ska ju hitåt ju. Den här finns inte längre från, gud, hela jag är som en diskokula nu. Varför började jag ens swatcha? Men de här High Glass är jättefina. Men de finns inte längre. Det är som en, ser ni? Det är som en putti så här. Jättefina. Men finns inte att köpa. Och de görs inte. Så den slänger vi. Jättefin, men kommer inte använda Annabelle Minerals. Jag tror kanske att jag behåller den här faktiskt, Milani. För att den här är jättefin. Och den här är lite annorlunda mot alla andra som jag har sparat hittills. Sow Beauty. Jättefin, men jag... Jag vet inte. Jag gillar, för det första gillar inte jag förpackningen överhuvudtaget. Jag förstår grejen och varför det är en nice grej liksom. Men nej, jag vet inte. Jag kommer liksom inte använda de här. Jag har använt de här tror jag en gång sedan jag gjorde videon. Och det känns liksom som att då kommer inte jag använda dem. Den här från Makeup Mecca ska jag 100% ha kvar. Åh, nu glider jag runt här. Den här är jättefin. Det är Makeup Meccas Illuminate Me Baked Highlighter. Och den är verkligen dunderfin. Den där ska vi absolut ha kvar. Ger ett jättefint glow, går också att köra ut mycket. För att bara få en väldigt, väldigt mjuk känsla. Samma sak med butterbronsen. Nej. Butter highlighten. Men de här görs inte längre. De har bytt koncept på de här helt. Så den här finns liksom inte att köpa. Då finns det ingen mening att ha den kvar från Physicians Formula. Men den här från Makeup Mecca finns fortfarande att köpa.
Så den köper vi. Innan jag fortsätter så går jag och tvättar av med händerna lite bara. Okej, låt oss fortsätta. Det här är den nya highlighten från julkollektionen från MAC. Den är jättefin, den kommer jag definitivt att behålla. Sen gillar jag egentligen alla de här. För det första, den här Starlight Diamond Powder ifrån Makeup Forever är egentligen inte en highlighter, men den är jävligt fin. Jag ska inte swatcha allting och hålla på rören. Den här är jävulens fin. Och den är också jättefin som ögonskugga. Så den här kommer jag absolut ha kvar. Det här tycker jag är en av de bästa grejerna som Makeup Forever någonsin har släppt. Alltså, de här är jättefina. Det är som så här mixing drops, men jag använder inte de här från Beauty Act. Så de får faktiskt också gå. Samma sak här med highlightersticken från Isadora. De här är jättefina. Superprisvärda, jättebra. Men jag föredrar verkligen kontorsticken i de här. Inte för att de ersätter varandra, men jag tror liksom att de kommer jag använda lite mer. Den där är väldigt, väldigt vit. Ska vi se här. Det är om jag vill ha den här kvar då. Om det skulle vara så att jag inte sparar några krämprodukter alls typ, då kanske jag sparar en av de här, men just nu så lägger jag dem åt sidan. Samma sak med Glow Up Liquid Illuminator från Beauty Act. Den är jättefin, men jag använder den här om dagen, eller skulle använda den, och då har den separerat. Så den får, och så sparar jag den för att jag skulle rensa ut då. Highlighter stick ifrån en av KD som ni ser inte är en highlighter stick på mig. Den är alldeles för mörk. Och sedan här har jag en highlighter ifrån Catrice som är svinfin, men jag använder den inte. Och jag kan inte ha mer grejer som jag inte använder. Barbie Colourpop-kollektionen är jättefin. Den här är jättefin, men den här är så jävla stor. Alltså den här är verkligen superfin på alla sätt och vis. Men alltså, den här highlighten är så stor att jag plockar inte fram den av att den är så stor. Så den får försvinna. Någon av de här ska jag behålla ifrån Wet n Wild. Den här är för mörk, eller den är mörkast, så den försvinner. Ärligt talat, jag har typ inte sparat några highlighters. Det här är allt jag har sparat hittills. Så jag kanske kanske behåller båda. Ja, jag tror faktiskt att jag gör det. Jag behåller båda de där så länge. Sen när jag liksom har rensat ut så får jag se hur mycket jag har sparat. För att jag vet att i high-end-lådan så kommer jag försöka spara mycket, mycket mer. Vilket jag inte vill, men jag kommer göra det för att jag är en liten hoarder. Och sen har jag en egen highlighter ifrån Beauty Act som jag tycker om. Men jag har glow-kittet. Så jag tror faktiskt att jag gör mig av med den. Den är fantastisk, men jag har glow-kittet om jag vill använda en Beauty Act highlighter. Så det här är allting, ska vi se här, som jag sparar ifrån den första lådan, och det är ganska sjukt. För att jag har tidigare inte velat släppa en jävla highlighter, men som sagt, jag har blivit så himla överväldigad sista året. Så I'm very happy with that. Så jag slänger i alla här i, de dåliga liksom. Eller de dåliga, de som jag inte ska ha kvar. Så drar vi då fram nästa lilla låda. För det första, överst här så är det två stycken highlighters ifrån julkollektionen. Och ifrån Beauty Act alltså. Och den här har ni fått en video på, de är jättefina. Men jag kommer inte behålla båda, så de är alldeles för stora för det. Men jag behåller den ljusare av dem och slänger iväg den mörkare. Huda Beautys. Ska se här. Huda Beautys highlighter palett. Jag, när jag rensade ut ansiktspaletter, jag vet inte om den är i den här videon, i en annan video, whatever, så rensade jag ut de gamla glow kitten ifrån Huda Beauty, för att de här nya är så mycket bättre storlek, och den här är så himla fin. Finns i ljus, mörk, medium, jättefin. Älskar highlight wanden ifrån Charlotte Tilbury. Inte helt frälst vid den här från Westman Atelier alltså, men den här var så jävla dyr. Jag måste typ använda den här lite mer innan jag kan rensa ut den här, för det gör för jävla ont i mitt hjärta. Och om inte annat så kommer jag ge den här till någon av mina vänner när de är här hemma. Jag vill inte bara slänga dem i en stor bucket och bara här, ta vad ni vill ha, sen slänger vi skiten. Utan den vill jag mer få ett dedikerat hem i så fall. För den är jättefin, men den är inte för mig helt enkelt. Jag behöver inte ha tre stycken utav Essence Cushion
highlighten ifrån Klee. Jag älskar de här. Men jag behöver typ bara den som heter Buff. Jag tror att det är den jag brukar använda. Ja, det är det. Det ser ni på puffen. Den är det. Frågan är om jag ska vara en liten hoarder. De här är så jävla fina. Åh! Nej, vet ni vad? Oj. Det är Buff jag brukar använda. Det är Buff som jag behåller. De andra, är den här ens använda mörka? Jo. Det är den visste. Men de här två, superfina. Men jag kan inte ha alla tre färger kvar. Dior's nya highlighter är skitfin. Kommer behålla bronsen, allting och det jag köpte. Det här är krämsticken ifrån Beautyx julkollektion. Och som jag pratade om så är de här inte för mig. Det här är en väldigt mjuk och Chanel highlighter. Och jag vill helt enkelt inte ha det. Så att de här kommer jag också att rensa ut. Inte, de här hade jag gärna behållit båda. Men jag, de är så stora bulkiga så det fick bara bli en. Men de här kommer jag liksom inte använda. För att jag tar hellre en helt annan produkt om jag vill ha en mjukare liksom. Det här är också svårt för att jag gillar ju Anastasia otroligt mycket. Jag köpte de två ljusare färgerna när de här släpptes. För det var de två färgerna som släpptes i Sverige. Och jag har typ aldrig mer än när jag testade den använt en mörkare. Men de här kostade typ 700 spänn. Det känns så jävla hemskt att rensa ut. Men jag använder inte den mörkare. Bye. Den ljusare behåller jag givetvis för den älskar jag. Dior Backstage Highlighter Palette. Fantastiskt. Egentligen hade jag bara velat ha den och den. Men den här är jättefin och jag gillar ju verkligen Dior. Det känns väldigt lyxigt. Så den behåller vi. Nu ska vi se här. Jag lägger ut lite flytande grejer här. Nu ska vi se. Det känns lättare när jag kategoriserar lite. För det första kan jag säga att den här flög ut och den här kommer jag ha kvar. Det här tycker jag är Kajas bästa. Ja. En i alla fall utav Kajas bästa släpp. Fantastiskt trevlig. De här gillade jag inte alls. Jag behåller Pearl's World. Inte Bronzed Beach. Eller? Nej. För att jag tycker inte om dem här. Men jag vill ha dem kvar om de släpper nya produkter som man vill swatcha bredvid varandra och så. Eller konsistensmässigt. Använder typ de här från Nilla Maska är alltså skitgammal. Alltså nu snackar vi skitgammal. Jag slänger den. Jag använder aldrig den här från Anastasia Beverly Hills. Jag använder inte flytande så mycket ändå. Jag slänger fan de här. Vad ska jag ha dem till? Jag använder ju inte de här. Den här tycker jag är jättefin från Rare Beauty. Men jag kommer inte använda den. Och jag vet inte riktigt vad jag ska motivera. Och ha några flytande. Jag kanske borde ha kvar någon. Ifall att jag känner för en flytande. Men då har jag ju Kaja då. Om det skiter sig eller. Ska spara någon. Ja, jag gillar verkligen den här från Rare. Det måste jag säga. Jag kanske ska visa hur den ser ut på. Den är liksom lite annorlunda i tonen. Än det här andra champagnega som jag har använt. Ser ni? Det här är bra fin alltså. Den är lite, nästan lite peachig. Det här är alltså färgen Mesmerize. Vet ni vad? Jag behåller fan Rare Beauty. Sen har jag ju faktiskt Charlotte Tilbury som jag älskar. Den här är helt jävla magisk. Den är bra för att den håller på allting. Den går att lägga på puder, under puder, blandat med puder. Men alla de andra. Det är inget fel på dem. Gillar. Men jag använder inte de här. Och då, det är det hårdandet som vi ska få stopp på. Sen har jag lite krämchoppala. Kajas kommer vi ha kvar, den är också jättefin faktiskt. Highlightersticket ifrån Milk görs ju inte i den här storleken längre. Utan den här, de har ju gått över till mindre storlekar. Och den här är så jävla bulkig. Älskar bronzersticket, men Sen har jag den här ifrån Westman Atelier också. Den här ger ju det här blöta liksom. Tycker fint. Den här är okej. Jag älskar resten av den här serien ifrån Lancôme. Det här är Lancôme, så jag ska säga exakt vad den heter. Tinted All Ultra Wear i Intense Gold. Men den här är liksom lite för mörk för att jag ska kunna ha den som en highlighter. Så det är av den anledningen då som jag tänker att jag rensar ut den. Sen har jag Cash Beauty. Den här gillade jag inte så jättemycket. Den är väldigt, eller den här, jag gillade den här bäst av krämprodukterna. Men jag kommer inte använda den här så den får sticka. Och Anastasia Beverly Hills vet ni ju är ett av mina favoritmärken. Men den här är så jävla, det här är Dripping in Gold. Men den här är så jävla glittrig. Och det är inget fel med det. Men om jag har en, ser ni här vad glittrig den är? Om jag bara, nej det gör ni inte. Hur ska ni se det?
Men ja, den är asglittrig och vill jag ha någonting så glittrigt så tror jag inte att jag vänder mig till en krämprodukt. Så. Va? Fett mycket utrensat. Vi tar en hel ny hög. Ingenting i hela världen kan få mig att dumpa min Amerisi highlighter. Det här är livets jävla finaste highlighter och det skulle jag slåss för. Däremot så är jag inte riktigt lika frälst på den här nya. Jag använder aldrig den här. Så jag tar faktiskt bort den här. Jag tror inte jag skulle rensa ut så mycket Anastasia direkt. Det är ju ett av mina absoluta favoritmärken. But I'll go. Sen har jag då lite Ofra. Jag har Star Island som ni ser är min favorit som också blivit pressad. Jag använder inte den här för att den har gått sönder en gång. Så den får fan gå. Det här är Pillow Talk. Som också är min favorit. Men den här har jag inte haft runda förpackningar på flera år. Och det är samma sak. Jag har Glazed Donut här. Och de här runda förpackningarna har de liksom inte haft förrän 1862. Och jag har nämligen en sån här. Nu ska vi se. Där. Och där. Har jag alla som jag kan tänkas behöva. I den här trion så är det Highlighter Everglow. Men det är i alla fall Blissful. Vad fan den här nu heter. Och Glazed Donut. Tror jag. Skitsamma. Och i den här andra så är det All of the Lights. Och då är det Pillow Talk också. Så det här är alla som jag behöver. Så jag kommer definitivt behålla de här två från Ofra. Men de andra är ju pissgamla. Och nu tror jag också att jag släpper alla mina Illa Maska highlighters. Alltså jag använder inte de här längre. Jag har använt dem jättemycket även om det inte ser ut så. Och de är jättefina. Vad fina de är. Alltså verkligen. Men jag använder inte de här. De är så jävla stora. Tänk om Illa Maska hade släppt de här. Oh! Släpp de här i samma förpackning som blush. De är typ, jag får plats med typ 3 blush på den här ytan. Då hade de varit fantastiska, men de här är huge och jag orkar inte mer. De är lika stora som den där Colourpop-paletten. Vad har hänt här då? Bobbi Brown, nej du hade bara inte stängt dig. Jättefin från Bobbi Brown. Det här är Pink Glow Highlighting Powder, den får vara kvar. Den här, det här är från det här märket som jag aldrig kan uttala. Den här var okej, men inte mer än okej. Och jag använder absolut inte alla de här färgerna. Så nej. Åh, det är fortfarande många kvar den här alltså. Och det är lite oroväckande. Jag lägger fram de sista här nu. Och så får vi se vad som blir över så att säga. Super Glow från Natasha Denona är jättefin. Så den får stanna. Åh, vad ska jag göra utav den här burken? Sen har jag ifrån kollektionen i somras. Det här är deras Fleur Sure Extra Dimension Skin Finish som jag älskar. Och det här är då Double Gleam. Och de här är egentligen alldeles för gamla. Eller den här är alldeles för gammal. Men de här är så fina. Det är Max bästa highlighter tycker jag. De här skin finisherna. Jag skulle kunna tänka mig att köpa en ny eller två. Men de får stanna. Om de får plats. Anastasias Loose Highlighter. Den här är egentligen alldeles för ljus. Men jag har ingen så här ljus highlighter i min kollektion. Den här är verkligen Snowflake. Som sagt, den heter ju Snowflake. Det är en loose highlighter. Och jag har inte sparat någonting som är i närheten av den här. Och den är sjukt blinding. Och väldigt lite glittrig, bara skimrig. Så den får vara kvar. Buxoms highlighter kan gå. Rebecca Stellas var jättefin, men jag har inte använt den. Och jag tror inte att jag kommer göra det heller. Cookie ifrån Benefit är asfin, superintensiv verkligen. Alltså, it is cray cray in a quite good way. Kylie Jenner, nej, orkar inte. Infinity highlighten ifrån LH Cosmetics vet jag faktiskt inte om de har kvar i sitt sortiment. Jag tror det. Jag hoppas på fler färger för att det här är en jättefin produkt. I'll keep that. Och sen har jag två stycken 50 som jag nog faktiskt kommer, de är gamla som fan. Det här är Metal Moon och Lightning Dust och Fire Crystal. Jag har rensat ut dem stegvis för jag har haft fler. Men alltså jag använder inte de här för de har börjat torka ut liksom. Och jag behöver i så fall köpa nya. Och de här är bara inte it. Plus att jag tycker faktiskt inte om förpackningen så himla mycket. Den är så jobbig att förvara. Så att nej, de får också vara. Och jävla vad jag rensade ut highlighters hörni. Det kommer fan få plats hörni. Låt mig snabbspola. När jag stoppar i de här. Är ni redo? Let's go!
Och jävla vad skönt. Den här kommer nästan kunna gå att stänga. Om jag gör så här så kommer den här kunna gå att stänga. Och det är det skönaste jag någonsin har varit med om i hela mitt liv. Det här är mer än tillräckligt många highlighters. Jag får verkligen, det här är första gången under hela den här utrensningen där jag uppriktigt får lite panik. För jag har aldrig kunnat släppa så här många highlighters. Kolla bara. Och det här är verkligen, alltså jag har inte använt dem här. Några har ju såklart använt och försökt använda för att jag har det. Men det här är ju mycket mer realistiskt på vad jag faktiskt kommer att använda. Och det gör mig jätteglad verkligen. Wow! Tack för att du kikade på dagens video. Jag hoppas att du gillat den här omgången med rensa smink med mig. Glöm som sagt inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!